Hej och välkomna. Tja, jag tar en sån skogens konung. Ja, tack. Och jag tar också det utan dressing. Ja, utan dressing? Ja. Ja, det ska vi ordna. Tackar. Ja, perfekt. Tack. Smaklig morfin. Tackar. Vad har du? Man fick du med dressing i alla fall. Ja. Fast du beställde ju utan dressing, det hörde jag ju. Jag vet det, men det blir så ibland. Nej, men då får du säga till, då får du få en ny. Ja, men det behövs inte, de har ju jättekörigt nu i köket där ute och allting. Det behövs inte, det går bra. Jag kan säga till om du vill. Nej. Strunt i det. Jag har ju strips. Det är också väldigt, väldigt, väldigt gott. Mm. Goda. Jättegoda.